God morgon, Petter Larsson här, står med Viktor Sandin. Efter gårdagens urladdning mot Linde hemma och träning idag, ny match imorgon mot Sura. Tror vi om det? Jag tror det blir ganska tufft ändå. Även fast de har tagit dåligt med poäng så jag är lite imponerad av Sura. Så jag tror det blir tufft, men vi vinner 4-2 ändå. Låter bra. Ta första målskytt imorgon då. Första målskytt tror jag Rommel. Han har sett ganska het ut, så inte fått ut den riktigt. Det låter bra. Tar vi 3 nya imorgon. Tack för oss.